allihopa, välkomna tillbaka till min kanal. Jag hoppas att ni har haft en superbra dag idag. Idag har jag tänkt att vlogga lite grann. Och klockan är redan 4 på eftermiddagen. Men jag har tänkt att jag ska jag har tänkt att jag ska vlogga idag och imorgon. För imorgon ska jag till frisören och äntligen sätta om mina extensions och färga håret. Och jag ska även fixa ordning på en inglasning. Så att nu ska jag faktiskt dra in till stan direkt. Jag tänker att vi går och åker medan jag pratar här. Och jag ska köpa en... Det blir inte den mattan jag vill ha, men typ en, vad ska man säga, en matta till golvet ute på inglasningen. Jag har ju bestämt att vi ska bygga om, vi ska slå ut väggen som ni ser bakom här. Mellan, vi har liksom vardagsrum här, så har vi en stor fönstervägg ut till en inglasning. Och jag har tänkt att vi ska slå ut den väggen och bygga ett riktigt vardagsrum där ute. För att det här vardagsrummet är... Det är inte stort nog, fast det är stort nog. Det är liksom, hade det varit 2 meter till åt ena hållet, då hade det varit fucking perfekt. Men nu är det så tight med soffa och soffbord och sådär, så att vi får typ inte plats. Men i alla fall, nu ska jag åka in till stan. Jag har precis kommit ut ur min coronakarantän, så jag lever fucking life kan jag säga. Jo, jag har varit inne och lämnat in våran gamla bil, för att den är ju en leasingbil. Så den ska tillbaka. Jag har nog inte ens visat er min nya bil som jag köpte i januari. Det är mitt liv. Ni men alltså, det är min största, käraste ägodel. Jag älskar den nästan mer än Paul. Det är en Nissan Qashqai. Här ser ni. Finaste, finaste bilen. Wow. Älskar den mer än mitt liv själv. Jag är i alla fall på väg till stan nu. Jag ska till Bauhaus. Jag skulle vilja åka till Mio. Jag vet inte om man ska hålla på och köpa nya möbler ut till inglasningen. Jag har ju haft en schäslong. Gud, hur blir det här nu? Jag är ju typ i halvsol här. Jag har haft en schäslong som nu sitter på våran soffa. För att, som jag sa alldeles nyss, vårat vardagsrum är lite för kort. Så vi tog bort schäslongen när vi flyttade in på soffan. Nu inser vi att när det väl kommer besök så... Det är lite för, våran soffa är lite för liten. Alltså allting är alltid lite för litet. Vi har alltid 2 stolar för lite när folk kommer och ska käka, typ våran familj. Så att jag är så här, nu satsar vi på så att vi har ett 12-platsbord oavsett vad. Och så får det bara vara så, för att jag hatar att inte ha plats till alla när folk kommer. Så att därför vill jag slå ut den här väggen i vardagsrummet. Men det kommer bli ett projekt som blir efter den här sommaren. Kanske till och med nästa år. Så det är ingenting vi ska göra just nu. Oj, klockan är 5:10 redan. Så att jag får gasa på lite in till stan. Mio stänger ju klockan 7. Jag vill till Blomsterlandet. Jag vill även till Kix. De stänger 6. Som jag börjar på Kix då. För att Smashbox har nämligen fått in nya highlighters och nya bronzers och nya läcklar. Jag tänker, här stödjer vi shoppingen. Mest för att jag vill att min arbetsplats ska finnas kvar. Och jag vill att alla andra som jobbar i butik ska kunna jobba kvar. För jag ska tillbaka till jobbet om det blir 1,5 veckor. Vi behöver spendera våra pengar i butikerna, inte online. Jag tänker att vi gör som så då, att vi syns. När jag är framme i stan. James Reed, det här har jag inte sett i butik tidigare. Vad är det här? Coconut Melting Tanning Balm. Och Face Mist. Light Me, men gud. Och Tan Lux. Wow. Gradual Tan. Och Kix har kommit med ny Daily Gradual Moist Brunta Sol. Ida Varg. Kolla här. Dry Shimmer Oil. Gud vad fin. Wow. Men gud. Och Saint-Tropez har kommit med ny Brunatan Sol. Det här är min favorit som jag pratat om. Espresstärnan. Men gud. Multishade. Ja, de har bytt ut den där. Wow.
Kom då, Hans. Hej. Hej, killar. Vad gör du? Var är din boll? Va? Hej. Då var jag hemma igen. Jag handlade lite på Kicks. Det blev en parfym till Paul. De har 20% rabatt på nu. Och jag köpte Acqua di Gio Profondo. Den är lite trägare. Jag gillar inte riktigt den här Acqua di Gio så här mes-varianten. Utan parfymen tycker jag är nice. För den luktar trä. Sen har Smashbox kommit med Halo Glow Highlighter Duo. Jag köpte färgen Golden Pearl. Så det är typ en highlighter och en bronzer. Undrar om det är kräm. Putty! Det här är typ en putty primer. Eller något. Sen då, hörni, köpte jag massa blommor på Blomsterlandet. Och även massa ljuslyktor på Rusta. En vas som jag tyckte var väldigt fin. Jag har ju någon typ av dille på sånt här. Så det ska ut i utrummet. Och det jag åkte in för, det var faktiskt den där mattan. Men nej, jag tror att jag får åka in imorgon. De hade ju stängt. De har ju ändrat alla jävla öppettider på överallt och ingenstans. Jag ska in till frisören imorgon, äntligen. Ska till Veronica och fixa min extension så färga utväxten och sådär. Det är 1:00. Så jag får försöka att fixa klart allt annat ändå. Tänkte att jag skulle plantera lite blommor och faktiskt bära ut saker på våran lilla inglasning. Den ser ut så här för tillfället. Här har ju vi våran ved. Eller inte vår, det där är typ, ja, en hundradel av våran ved. En väldigt snuttig matta där vi har borstat Alfons. Det som ska vara kvar är ju soffgruppen. Som jag köpte, som jag och Nelika satt ihop förra året faktiskt. Så den kuddarna ska jag, har jag bara lagt där, för det där har varit i Livans rum. Men det rummet finns ju inte kvar. Så att jag har köpt nya kuddöverdrag till dem. Och sen den där ska vara kvar. Sen har vi ju köpt en typ en så här drickakyl. Så den ska ju vara kvar. De där ska jag hänga upp, de har jag köpt blommor till. Den här korgen kanske jag har kvar, jag vet inte. Livans barnstol. Recycling. Och en jävla massa foppatofflor. Den där ska vara kvar. Jag hade velat måla trappen egentligen vit. Men jag vet inte om jag ska orka, om jag ändå ska. Det är det här rummet jag vill göra till ett vardagsrum sen. Så att ja, vi får se hur det blir. Men jag tänkte fräscha till det här lite i alla fall, så att det är lite trevligt att vara här i sommar. Här har vi där jag köpte idag. En ny ampel som jag tänkt hänga, oj, där. Och så vill jag ha en ampel där. Den här tänkte jag sätta i vasen där inne. Och sen lite hängande blommor. Och den där, för att vi har de samma vaser där borta. Vi har det här, men den här jäveln. Alla andra blommor på balkongen är riktiga förutom den där fan. Och jag hatar den. Men jag tänker att livet kanske blir bättre om jag sätter dit en snyggare kruka. Jag vet inte. Jag har samma kruka där. Och sen har vi de här. Så det här är en vindruva som jag hoppas ska växa sig väldigt stor och fin. Och jag ska även blanda lite björnbär som jag fick av mamma. Så jag tänkte att jag ska ha den på den här väggen så att den kan slingra lite här. Eller så får vi plantera om den till, jag vet inte, någon typ av. Vi har ju ett staket där borta bakom som ni kanske inte ser. Men ja, jag tänker att vi börjar. Vi kör igång så att vi kommer någonstans. För nu är 7:30. Och solen börjar gå ner. Vi kan ju börja med den här jäveln. Hoppas att det inte bor några gigantiska spindlar igen. Frågan är om jag ska fylla upp den där med någonting. Ja, det blev ju väldigt mycket bättre. Men ska jag fylla upp den så den kommer högre upp?
Nu har jag tyvärr köpt 3 blommor för lite som vanligt. Jag brukar väl ha 3 stycken olika blommor i. Men nu har jag råkat köpa 2. Så vi får sätta 2 i varje. De här kommer ju växa och breda ut sig. Så att det gör ju inte så mycket egentligen. Men det blir nog bra. De här blir ju magiska. Och de här har jag ju. De har ju vuxit lika ganska. Här har vi det då, det färdiga resultatet. Det kändes som att jag stod här i ungefär 7 år. Och att jag borde ha 10 krukor till. Men jag tycker det blev bra. De kommer som sagt breda ut sig lite mer. Men de får växa till sig lite. Så att det blir nog bra till slut ändå. Jag tror vi sätter en där och 2 inne. Det blir jättebra. Klockan är 9, jag har faktiskt tänkt att hålla kväll. Paolo är fortfarande ute och fiskar. Jag har inte gjort någonting på altanen. Jo förresten, jag har plockat ihop. Ursäkta att det är så mörkt. Ah! Oh, helvete. Jag kan visa lite snabbare. Jag har plockat ihop själva skräpet som stod. Här ska vi se på sidan. Här bara, jag ska få bort dem där med. Jag vet inte vart vi ska ha dem. Jag la allting där i. Så att nu är det enda som är kvar. Kyla grejen och den där korgen. Sen har vi ju det där lilla problemet. Som vi ska försöka lösa. Och det jag ska göra nu. När Paul är borta. Det är faktiskt redigera klart min favoritsminkborstvideo. Har den redan kommit upp. Vilket jag tror att den har. Länkar den här uppe. Det är mina ride or die borstar. Det är de bästa av de bästa. Så jag tänker att vi säger godnatt. Det blev ju kanske inte en jätteexalterande dag idag. Men det blir nog bättre imorgon. Med lite inredning och frisörbesök och sådär. Så godnatt, så syns vi imorgon. God morgon hörni, det är bullmormor Josse som är här i sina glasögon, alltså åh, den här knuten på huvudet. Jag tänker faktiskt inte göra någonting åt det, jag ska ju till Veronica alldeles snart eller typ om 4 timmar så att jag får se ut så här. Jag har startat den här dagen typ i 6:30, klockan är nu 8:50 och jag har gjort min smoothie, jag har suttit vid datorn en stund, jag har lite material, redigerat och sådär, inte så himla mycket mer. Vet inte riktigt. Jag måste ta med mig. Vet inte riktigt vad jag har tänkt att göra idag. För om vi kikar ut så är det inte världens bästa väder. Det blåser väldigt mycket. Det är inte så soligt som jag hade hoppats. Men jag tänker att jag ska ändå fixa i utrummet. Men vi får se som sagt. Jag ska sitta lite vid datorn nu. Jag tänkte att redigera klart min jäkla borstvideo. Vet inte varför jag är så seg med den. Jag struntade i att redigera igår. Jag orkade inte. Jag gick typ och la mig. Så att det ska jag göra nu i alla fall. Nu är jag på väg ut och ska sminka mig här faktiskt. Jag hade på att spela in en sån här 3-look shop my stash first impression-ish video igen. För jag håller på att välja smink till mitt sminkrum i källaren så att jag kan ha någonting att sminka mig med. Och då har jag tänkt att jag sminkar en look med varje
liksom typ av sminkprodukt jag väljer, om ni hänger med. Det låter lite luddigt, men jag väljer produkter att spela in en look med i alla fall. Så det är, oj, det ska jag göra nu. Och sen måste jag nog börja dra mig in till stan, va? Sådär, då var man färdig här inne. Körde lite Orens eye-palett idag. Jag vet inte om ni ser miraklet på mina ögon. Men den, alltså fy fasen, vilken bra... Förlåt, jag håller på att släcka ner här. Vilken bra liksom palett. Sjuklig. Älskade glitterfärgerna. Mina coronalungor orkar inte blåsa ut ljusen här. Jag har fått mitt H&M-paket. Frågan är om jag ska åka och hämta det nu så att jag har någonting att ha på mig, eller om jag ska ta det på vägen till stan. Jag ska faktiskt åka om en halvtimme. Jag åker fan och hämtar det nu. Så ska jag kika vad det är i det lite snabbt och ska jag visa er. Så, nu är jag hemma. Jag har bytt om. Jag har hämtat mitt H&M-paket. Jag hinner inte visa er den nu. Däremot, alltså kolla vilken magiskt fin body. Köpte den i svart och i vit. Den finns i beige med. Ångrar jag sig att jag inte köpte hem den. Kostar typ 150 spänn. Jättefin så spetsbody. Problemet är att jag har så små bröst. Så att, ja, det är ju som det är då. Och jag tror jag köpte typ en eller två storlekar för stora grejer. Jag vet inte riktigt hur tjock jag tror att jag är. Men ja, nu är jag lite stressad. Jag ska vara hos Veronica om typ 20 minuter. Och jag är fortfarande hemma. Nu är jag klar hos Veronica och det blev skitbra som vanligt. Vi diskuterade däremot att jag ska beställa 3 paket med 55 cm hår. Nu är jag ju 40 och alltså det känns så kort. Och jag är ju så jäkla van att ha jättelånga extensions. Det känns, och alltså det känns fräscht, så att det är ju verkligen inte där. Men jag tror nästa gång så ska jag sätta i 3 paket med långa extensions. Så att jag får tillbaka det här långa håret. Vi får se. Hur som haver, jag är på stan i Norrköping här nu och ska in på apoteket. Så att det är det vi har på agendan nu. Sen ska vi ut till Bauhaus, köpa den här jävla mattan och hoppas att den går in i bilen. Då var man hemma ifrån stan igen då. Och ja, klockan är typ 6:30. Vi har käkat precis och jag har tänkt att jag ska måla trappen. Jag köpte faktiskt en svart färg och tänkte att jag skulle måla, jag vet inte, för att matcha ihop det med mattan kanske? Ingen aning. Det blir nog bra, hoppas jag. Vi får se. Inredningsfasen påbörjas imorgon. Ursäkta världens segaste vlogg, hörni. Allt för kärleken. Och få bli klappad. Nu är jag faktiskt nere i min walk-in och jag tänkte att jag skulle gå igenom H&M-kläderna lite snabbt. Och den första toppen är ju den här. Den är helt genomskinlig. Så man behöver ha någonting under. Jag har ju alltid en body under. Köpte den i svart med. Jag ska se hur den sitter. Här har vi den i svart också. Vet inte riktigt hur bra det här syns ens. Men den här satt bättre, det här var en storlek mindre. De här detaljerna var fina. Och det här är faktiskt ingen underklädesbody, bara så ni vet det. Den går som en vanlig, som ett linne liksom. Jag sätter mig här och så tänker jag öppna med det här. Shorts. Ett par svarta vanliga shorts med ficka. De är lite högre i midjan. Jag tror jag har ett par såna här sedan innan. Och de är jättesköna.
Ja, de här kan nog bli tajta. Det var ingen stretch i den här midjan inte. Ett par beige shorts med hög midja och sen ett större skärp. Jag har verkligen velat ha ett par såna här. Ett par beige linnechinos. Och de här testade jag förut. Och de var lite, alltså de var gigantiska men väldigt korta. Det är alltid som H&M-brallor. De är typ enda som är för korta för mig. Och så alltid stora där de inte ska vara stora. Det här var typ en sån här grej som när jag bara, jag måste ha lagt till den i varukorgen. Och sen glömt att ta bort den. Det är en kjol. Den ser ut som typ min mammas och pappas finporslin. Men det jag tyckte var fint var, alltså själva utförandet. Den är en omlott kjol. Den här är kortare men ändå hög i midjan. Så den här kan nog faktiskt vara något att spara. Jag tyckte den var lite söt när jag väl kollade på den. Det är typ flamingos och zebror och jag vet inte. Alltihopa på den här. Sen var det ju, alltså jag vet inte riktigt hur jag tänkte. Jag beställde en baddräkt i storlek 50. Nej men alltså jag måste ha klickat fel. Brukar jag ha typ 46 kanske på sin höjd. Det här var en shaping baddräkt. Den var jättefin, den är grann. Men jag tänker, alltså, förstår ni hur stora de här kuperna kommer vara? Nej men alltså på riktigt. Men jag tänkte att jag testar den, så får vi se. Jag tror jag får byta storlek. Men den här var jättefin, alltså jättefin. Vad är det här? Jaha, ett par, gud vad jag har köpt linnebyxor. Varför? Och nu kommer vi till klänningarna då. Det här kändes som en sån här desperationsbeställning lite grann. Åh, den här tycker jag faktiskt var ganska fin. Och det här är en sån här josseklänning som ser ut som en riktigt tunt klänning. Den här var ju superfin. Upp till med lite ryschipyschi puff. Det är säkert därför jag köpte den. Och för att det var spetsärm. Jag tyckte den var jättesöt. Och den var väldigt så här luftig och fin. Det kan vara en bra klänning att bara slänga på sig om inte annat. Jag har väldigt lite sånt. Alltså typ bekväma, mjuka klänningar som inte är för korta och inte för långa typ. Så att den här får stanna. Sista klänningen är typ likadan. Det är ett konstigt mönster. Och en konstig färg. Jag köper ju typ bara beige, svarta, vita, gröna kläder. Jag vill att allt ska gå i min garderob tillsammans. What? Okej, okay. Jag ska testa den här också får vi se. Jag gillade ändå färgen. Jag gillade att den var lite ryschibyschi. Och längre i bak. Klänningarna och bodysarna är keepers i alla fall. Och de svarta shortsen. Ska testa resten då. Jag gör det, jag slänger på mig det. Okej, vet ni, det enda som faktiskt åker tillbaka, det är de beige chinosen. Ska fundera lite på den här baddräkten. Jag testar den och den satt faktiskt väldigt bra. Eftersom den är så djupt skur, alltså den går ner typ hit. Typ en decimeter över naveln. Så att de här, att det är stora kuper, gjorde inte så mycket. Det var det. Grejen är den att jag tänker gå och sätta mig och redigera. För att jag orkar, alltså jag är helt slut. Och så kör vi helt enkelt en mega inredning imorgon. På den jäkla inglasningen. Han måste ju bli klar innan Valborg tänker jag. När vår familj kommer och käkar och grejer. Så att jag tänker som så att vi syns imorgon. Så gott. Oj förlåt. God morgon allihopa. Klockan är typ 6 på morgonen. Jag tänkte som så här att vi skulle ta och måla den här jäkla trappen nu. Men jag måste ju röja här. Det är ju den där högen som inte vill försvinna utan att jag tar bort den. Så det är väl det vi ska göra. Däremot, jag kommer nog lägga mig på soffan en liten stund. Jag ska starta en liten brasa här. Och sen ska jag kolla på den YouTube-video. Och sen kör jag en gång.
Det var första laget klart. Och jag vet inte riktigt hur det här blev, hörni. En svart trappa. Den här måste torka i 2 timmar, då är den klippfri och övermålningsbar 4 till 6 timmar. Klockan är 2 nu, så att frågan är ju att hur som jag ska göra så länge. Jag kanske ska åka och se om Livan är hos mamma och pappa, för jag har inte träffat henne på typ 2 månader. Så att jag kanske ska åka en stund dit och vänta på att det här torkar då. God morgon. Det är jag, den segaste vloggaren i världshistorien. Det är nu dag 4. Trappan är färdigmålad. Den har målat 2 lager, ska vi se. Är den torr nog att gå på? Ja, det är den då. Jag gillar färgen. Den kommer att bli bra med mattan. Alltså jag tänker att jag ska slänga på grejerna här nu direkt. Börja lägga på mattan så att vi kommer igång med det här spektaklet ändå. Jag talar om ingenting. Kolla vad som har kommit upp. Wow. Alla har ju verkligen inte tagit sig med många. Här har vi 1, 2, 3 blomkål. Och 1, 2, 3, 4, 5, 6 broccoli. Och en liten majs. Persiljan har inte velat ta sig alls. Så hörni, nu är jag och min frisyr tillbaks här. Jag är äntligen klar här ute. Och ursäkta urringningen här, jag tog och hittade en av Pauls t-shirt där som var väldigt djupt urringad. I alla fall, jag är klar. Alltså det blir aldrig som jag har tänkt mig, om vi säger så. Jag tycker att det här rummet är väldigt svårmöblerat och vad fan ska man ha för möbler ute? Det blir väldigt varmt här inne på sommaren, alltså väldigt, väldigt varmt här inne på sommaren. Så därför vill jag ha blommor som överlever, men det gör typ inga här ute. För att de är typ stekta. Men ja, nej, jag tycker att det blir bra. Det känns bättre att gå på det här mjuka golvet än på de här träplattorna faktiskt. Jag tänker att det här duger gott och väl för oss i sommar. Som sagt, jag hoppas inte att det här rummet blir jättelånglivat utan att vi tar tag i och renoverar det ganska snart ändå. Så att jag slipper ha det här utrymmet. Därför att jag tycker att utrymmet är lite överflödigt, om jag ska vara jätteärlig. Nu är det april, snart maj. Det är lite kallt att sitta här liksom. På sommaren blir det alldeles för varmt, så det finns ingen mellanläge tycker jag att vara här ute. Det är bara grejer som står här och ser fina ut typ. Jag tänker att jag ska ta med i resten av dagen i alla fall. För vi ska ut och åka båt nu med Livan och mamma. Så jag tänker att jag tar med er. Paula har ju renoverat en ny båt. Den är lite större, lite snabbare. Men det är ju fortfarande en vanlig skabbig fiskebåt. Men jag tänker att jag ska göra en ordning så drar vi typ direkt. Ska du hoppa ner och hjälpa till och dra upp fisken då? Du får hjälpa med Pauls bara. Du kan väva om du vill. Jaha. Aha. Ska du väva? Väva så. Så ja. Bra Livan. Hej! Och Josse håller i den. Också. Kan du säga någonting? Hallå! Hej! Hallå fiskarna! Har du fått någon fisk, Livan? Ja. Har du? 2? Ja. 2 fiskar? Ja. Oj! Du är duktig!
Då sa hörni, då var jag hemma igen och jag tänkte avsluta den här väldigt långa, konstiga vloggen. Hoppas verkligen att ni har gillat den. Och att ni spanar in mina nästa videos. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Ge den här videon en tumme upp om ni gillar den. Och slå igång notifikationerna som ni ser när jag laddar upp nästa gång. Ha världens bästa dag, eller kväll, eller natt, eller morgon, eller när ni nu ser det här. Ha det bra. Hejdå!